Det är torsdag och jag sitter återigen med H.C. Brattrud från Odin. Väldigt kul att se dig. Tack detsamma. Kul att vara med. Jag tänkte att vi skulle köra lite nyhetssvep idag, du och jag. Och gå igenom några av nyheterna som nästan har kommit till skymundan i vissa fall den senaste veckan. Vad tror du om det? Är det en bra idé? Det låter bra. Du, vi börjar med Dometic, en sån här riktig gammal förvaltarfavorit. För något ett och ett halvt år sedan så var det typ det enda förvaltare du pratade med mig om. De gjorde en rejäl nyemission i veckan, 3 miljarder va? Och det gick på studs, inga problem att få in de pengarna. Hur tänker du kring det och deras strategi framöver? Det är ju en tydligt offensiv emission. Så vi var med och stöttade, tycker det är jättekul. Vi har ägt i några år nu och vi tycker att de har gjort precis det de sa att de skulle göra. Sen har de ju haft... lite otur på vägen, för det var väl hösten 2018 så vek ju en väldigt viktig marknad för dem, RV-marknaden. Ja. Och många tittar ju bara på den marknaden och hur den går, och när den vek, ja då var det ju tufft. Men trots det så tycker jag de har liksom jobbat med att effektivisera sina fabriker, sin produktion. De jobbar med att minska beroendet av RV, alltså husvagnsmarknaden. Det är en viktig marknad, men de vill få ner den andelen och diversifiera mot flera andra marknader. Och nu i år har de ju hunnit göra flera jätteintressanta förvärv. Och nu hämtar de mer pengar då för att kunna vara ännu mer offensiva. Och de har ju gått in i båtsegmentet bland annat och så vidare. Vad känner du att, hur kan de bredda det här ytterligare? Vad finns det för områden där de kan göra sig kanske ännu mer, vad ska man säga, oberoende av RV-marknaden? Eller i varje fall mindre beroende? Ja. Nej, det är ju en stor, den största historiska marknaden och fortfarande är ju mot husvagnar och RVs. Och sen framförallt när de köpte Seastar, var väl kanske 2018, så blev liksom marinbåtmarknaden en stor slutmarknad också. Där man levererar olika typer av produkter som är jätteviktiga, men som man kanske inte alltid tänker på. Med en stor efterhandsaffär. Sen har de köpt liksom... premium taktält som du kan ha istället för att köpa då en hel husvagn, så kan du ha ett tält på taket av en liksom SUV eller en mer vanlig bil, och flera liksom lösningar för solcellsuppladdning och massor med grejer. Så de håller på att bygga ett bredare liksom lifestyle brand. Och de pratar ju om mobile living made easy. Oavsett om du vill åka med din husvagn eller din båt eller med bilen och tälta, så ska de hitta eller kunna leverera väldigt bra praktiska lösningar. Om man tittar på aktien då, det här har ju varit en som jag sa, en riktig förvaltarfavorit under lång tid. Aktien har gått bra, de har fått ordning på inte minst den organiska tillväxten och också lönsamheten. Hur ser du på aktien och värderingen framöver? Jag tycker fortfarande den är väldigt attraktiv. Jag tycker ju Dometic prissätts som fortfarande ett bolag som är väldigt beroende av en cyklisk slutmarknad. Mm. Och så har det varit historiskt. RV har varit viktigt. Men även när det har varit en jättestor del av affären, så har ju eftermarknadsaffären varit väldigt, väldigt hög också. Så går man tillbaka till finanskrisen, de klarade ju den väldigt, väldigt bra. Trots en så liksom, cyklisk slutmarknad. Så att jag tror att fortsätter de den här resan som jag tycker är väldigt tydligt att de är på, så tycker jag även att de förtjänar en högre värdering också. Även Axfood har gjort en företrädesemission, och det gör de i samband med förvärvet av Bergendahls. Jag tror att den slutgiltiga köpeskillingen uppgår mot 2,5 miljarder. Stämmer det? Det var en initial del tror jag, och sen var det en, jag kommer inte riktigt ihåg, du kanske kan fylla i detaljerna, men vad säger du om det förvärvet och dess betydelse för Axfood? Mm. Det är ju en stor och viktig strategisk affär för dem. Så de köper ju inte hela Bergendahls, men de köper en stor del av det. Mm. Framförallt så är det då Axfoods Dagab som är logistikdelen, som är liksom backbone, som levererar ut till Willys och Hemköp och flera andra kedjor också. Så att den affären blir betydligt större, och jag tror den kommer bli ännu viktigare framöver. Det är otroligt viktigt att du har rätt varor på hyllorna i rätt tid. Och när det är mat så är det extra känsligt. Logistiken är otroligt mycket svårare när du ska ha tre temperaturzoner.
och de får inte rubbas. Så att jag tror att de satsar ju mycket på e-handel också, och jag tror de ligger väldigt långt fram jämfört med många andra som kommer från traditionella butiker. Ja, det är väl det intryck man får. Men samtidigt är ju Axfood precis som ICA. Det här är liksom klassiskt superdefensivt. Man ser ju också det på kursen. Det är ju liksom ingen raket direkt. Den är mer stabil. Ja. Men värderingen får väl ändå anses vara ganska hög. Det har man ju i sig sagt väldigt länge kring Axfood och ICA. Håller du med om det påståendet för det första? Det beror på vad man menar. Alltså, jag tycker ju ett bolag som successivt kan öka sin omsättning, öka sin lönsamhet år efter år efter år och successivt också ta marknadsandelar, det är värt ganska mycket. Sen givet att risken är så pass låg också, för du har en stabilitet i aktiekursen, men det beror ju på en otrolig stabilitet i den underliggande verksamheten. Och när det stormar, nu har vi haft en fantastisk marknad, men det kommer komma, vi vet inte när, men det kommer komma tuffa marknader igen. Då tycker vi det är jätteskönt att ha så trygga, välskötta bolag som en viktig del av portföljen. Sen har vi haft en kapitalmarknadsdag och det är Assa Abloy som hade den. Gick också ganska mycket under radarn kan jag tycka. Vad tog du med dig därifrån framförallt? Tillväxt, återöppning. De ska vara offensiva nu. Så de har ju påverkats en hel del av den här pandemin. Så viktiga liksom kundsegment i hotell till exempel och hela liksom resenäringen. Där vet ju alla att där har det varit otroligt tufft. Och det har ju påverkat dem. Men nu ser det ut som vi äntligen får en efterlängtad återöppning av samhällena. Och då kommer de också kunna vara mer offensiva. Är det som talar för att aktien ska gå bättre nu framöver, eller vad säger du? Vad är det som ett stort uppdämt behov för att den här tillväxten ska kunna ta fart? Jag tror det. Alltså, vi är ju väldigt långsiktiga och som du vet, vi pratar ofta om vår Odin-modell. Vi tittar på bolag som har presterat bra historiskt, så stark prestation och framförallt som har en stark position för framtiden. Och sen vill vi köpa det till ett så rimligt pris som möjligt. Men den här styrkan i positionen, det är ju ingen hemlighet. Assa Abloy är världens största låsbolag. Du kan inte byta ut dem hur som helst. Även om Google kommer med Nest och gör liksom smarta lösningar, så bygger de ofta på det underliggande låset. För att det är unika dels standarder i olika länder som de är inte ens intresserade att gå in i de detaljerna. För att det skulle ta väldigt, väldigt lång tid att bygga upp. Och Assa Abloy har ju byggt det genom förvärv över många, många år. Och då har de den här otroligt starka positionen. Så att jag tror att på sikt så är de fortfarande jätteväl positionerade. Jag tänkte att vi skulle prata lite Essity också. Och Essity är ju som många bolag har ganska stor råvaruexponering. Och vi har läst om hur råvaror har skjutit höjden på olika håll. Och jag läste nu bara senast, jag tror det var idag, som Lindab sa att de liksom inte hade upplevt något liknande. Men de lyckas höja priserna. Är det så det är Essity också? Missuppfattar man Essity lite grann och deras förmåga att kompensera råvaruprishöjningar? Mitt intryck är att det är precis så. Många ser att nu skjuter träråvaror i höjden. Och de gör ju till stor del fiberbaserade produkter. Så att, ja, de köper ju in träråvara. Och då får de ju högre kostnader, absolut. Men det är inte första gången det har hänt tidigare. Det har hänt många gånger. Och varje gång så har Essity, eftersom de har så otroligt starka varumärken och har bra produkter, som jag är själv småbarnsförälder, man uppskattar bra blöjor. Jag glömde bort det. Håller vad de lovar. Och då, liksom, ja, då kan man höja priserna successivt eftersom man levererar ett värde som är högre. Och Essity är ju verkligen ett hållbarhetsfokuserat bolag och har varit i jättemånga år. Så att väldigt många har ju liksom försökt utveckla sin hållbarhetsstory på senare år. Men Essity har ju verkligen jobbat på det spåret i många, många, många år. Och jag tycker inte att de har fått liksom fullt ut beröm, för de har vunnit massa priser och sådär i liksom ren hållbarhetsaspekt. Men på börsen så har de inte fått den uppskattningen. Så att vi har tittat över lång tid, senaste 15 åren, så har man sett dels har de kunnat växa, de har kunnat öka sina marginaler och liksom,
få ut mer med mindre resurser genom att deras kapitalavkastning har varit successivt ökande också. Sen går den ju inte rakt upp, så att nu på kort tid när kostnaderna ökar, ja, det påverkar resultatet. Men om du i förlängningen också kan höja priserna, då kommer du även framöver kunna öka din kapitalavkastning. Och det är väldigt viktigt. Det är ändå ett kapitaltungt bolag. Och jag tror du nämnde det här lite grann, förtroendet. Min känsla är ändå att det finns en lite förtroendefråga för det här bolaget och den här aktien på marknaden. Den har inte hängt med upp, men man hör det surras ibland och det gnälls lite grann om både bolaget och ledning och så vidare. Vad känner du om det? Är liksom, hyser man lite för stort agg mot det här bolaget? Är det intrycket man ska ta med sig från det här? Ja, det är min bild, absolut. Jag tycker inte de har fått cred för det de har levererat, om man ska använda lite... jag tycker det är jättefint, jättevälskött. Och ofta så ser man det som commodity som inte har pricing power och som inte växer. Och det är för att aktiekursen har varit platt. Men i min värld så har bolaget har fortsatt att växa och förbättra sin lönsamhet. Då ska bolaget vara mer värt. Så att om aktien inte har hängt med, ja, då har du fått en lika bra eller bättre tillgång till ett allt annat lika bättre pris. Så att det är också... Ja, precis som Axfood, även om det är olika affärsmodeller, så är det i grunden en väldigt, väldigt trygg affärsmodell. Mm. Alltså det är många, många miljoner köpbeslut varje dag. Det är inte många år sedan liksom, starka consumer brands var det absolut bästa du kunde äga. Mm. Och det var värt hur mycket som helst. Och jag tycker verkligen Essity är ett sånt bolag. Men det värderas inte som det. Så det känns bra. Avslutningsvis tänkte jag att vi skulle prata om ett nytt innehav, om jag förstått det rätt, och det är Electrolux Professional. Många skriver om aktien som det skulle vara då en recovery-aktie, det vill säga gynnas av när pandemin är över. Ser man på aktiekursen ser det ut som den recoveryn har pågått ganska länge, för den har gått väldigt starkt. Ja. Varför går ni in i den nu? En bra fråga. Dels så, det sattes ju på börsen mars förra året. När bra det var... timing. Ja, det var ju katastrof liksom. Och då hann vi titta lite grann på det. Och vi har känt till Electrolux Professional länge. Och liksom, det har ju varit en del av Electrolux som man har sett. Det här är en jättefin business i Electrolux. Vi har inte ägt hela Electrolux av olika anledningar. Men jag tyckte att det här är en fin del. Så om det kommer ut så kommer vi vara intresserade. Sen var ju tajmingen som den var. Då hade man tillräckligt mycket annat att fokusera på. Och sen var det ju också, värderingen var väldigt låg då, otroligt låg, det var ju extremt låga multiplar. Men det var ju också av en anledning, för att vi förstod ju att nu åker vi in i en värld vi aldrig har sett förut. Och då får man ju se vad som händer. Och så att vi har ju följt det senaste året och vi tycker att den här pandemin är ju det värsta tänkbara. Alltså de gör en stor del av verksamheten är ju köksutrustning till hotell och restauranger. Finns det någon bransch som har drabbats hårdare? Och trots det så tycker vi att de har levererat väldigt, väldigt bra. Och i min bok så är det en väldig styrka. Jag gillar alltid att gå tillbaka och titta på finanskrisen till exempel. Hur påverkade det ett bolag? För det säger någonting om styrkan i affärsmodellen och i kulturen. Liksom, tar de tag i och bemöter alla problemen? Är de på bollen? Försöker de serva sina kunder ändå? Så att jag tycker de har hanterat det jättebra. Sen får man inte glömma, det är ju inte 100% köksutrustning. Halva bolaget är ju också professionella tvättmaskiner. Så den delen är ju ännu lönsammare men mer stabil. Men där de ska växa framöver, det är ju i köksdelen. Framförallt i USA, där de har en tydlig förvärvsagenda. Och det är lite intressant om man tittar på marknaden i USA som har, får man väl ändå säga, kommit längre i öppningen av samhället jämfört med oss. Det finns ett intressant appears där borta, bland annat Middleby som kom med bra Q1-siffror och signalerade en bra Q2, eller inledning på Q2 rättare sagt. Och dessutom så är det ett uppköpskarusell kring Wellbuild, heter man. Exakt. Inom sektorn. Så att det, där händer det ganska mycket. Ja. Så att Middleby och Wellbuild, det är de två stora amerikanska giganterna som levererar köksutrustning till McDonald's, alla de stora kedjorna. Så det är ju väldigt, det är en annorlunda restaurangmarknad i USA än i Europa.
Electrolux Professional är jättestarka i Europa och de vill även bli starkare i USA. Och då är det framförallt fast food-marknaden, och där kan du ha ännu högre marginaler för att det är en ännu mer standardiserad kundmassa, men som också är ganska lojal. Man byter inte ut alla liksom ugnar på McDonald's hur som helst, utan har du något som funkar så tenderar du att vara ganska sticky. Det är också anledningen till att hela den här branschen har varit ganska attraktiv. Sen nu försöker ju Middleby då köpa Wellbuilt, och det är, ja, då kan man resonera på olika sätt. Är det en nackdel, för då blir det en ännu större stor konkurrent? Men jag tror också att det kan finnas positiva aspekter i det. Därför att om Electrolux Professional ska växa via förvärv i USA, om de två går ihop, då kommer de ha fullt upp med den integrationen. De kommer inte kunna köpa mycket annat. Så att då kommer konkurrensen vara lägre på andra objekt. Sen har det kommit ett konkurrerande bud. Så att vi vet inte hur det där slutar. Men det är väldigt spännande att följa. Men framförallt så visade ju Middleby på också att den underliggande tillväxten har ökat under våren. Och fortsatte Q2, om jag förstått det rätt. Ja. Och det har också varit ett frågetecken som jag har funderat på genom den här pandemin. För att vi har sett att okay, det här är det värsta som skulle kunna hända för bolaget. Och de hanterar det ändå ganska bra. Det är ingen konkursrisk. Liksom. Det är väldigt liksom resilient affärsmodell. Så det har varit positivt. Men sen har man ju undrat, när marknaden väl öppnar upp och restaurangerna öppnar upp, betyder det att man börjar beställa köksutrustning direkt? För man skulle kunna tänka sig att nej, det gör du inte det första du gör, utan det kanske är ett långt lag där. Ja. Sen är vi väldigt långsiktiga, så vi har tänkt att tror vi på bolaget på lång sikt så vill vi äga det ändå. Men det känns ju även skönt att man ser att efterfrågan på den här typen av produkter kommer tillbaka ganska snabbt ändå. Ja, kul. Stabila bolag, är det så man ska sammanfatta det här? Med vad du tycker inte är för höga värderingar? Ja, så vi har ju många liksom tillväxtraketer också. Och de vi har tycker jag verkligen är värda. Vissa av dem är högt värderade, jag tycker verkligen de är värda det. Men sen finns det ju definitivt spekulativa tendenser på andra delar av börsen och också andra typer av marknader som man kan bli lite orolig för. Men då är det också otroligt skönt att det fortfarande finns jättebra kvalitetsbolag som man kan köpa till rimliga priser. Det känns väldigt tryggt att ha i portföljen. Bra. Tryggt att prata med dig, HC, också. Tack. Ha en riktigt bra eftermiddag och framförallt en riktigt skön sommar. Så hörs vi sen. Tack detsamma. Trevlig sommar.